Nils Höglander och Erik Andersson. Andersson som slår undan pucken, öppnar upp det för Forslund och skottet strax över. Fortsatt Tommy Karonen som inte vågar ta upp förrän nu. Klubban öppnar upp det här läget då för Hansén och 1-0 för Brynäs. Johan Hansén. Joakim Rodin stark runt målet. Erik Norin. Jensen på nytt. Blomqvist kommer ner och gör mål! Ja, det syntes ju 5 sekunder innan att det där skulle bli ett lyckosituation för Brynäs. Jakob Blomqvist. Gunnarsson. Niklas Andersén i mål! Han prickskjuter, eller möjligtvis så är det Joel Kjellman som står framför Ville Kolpanen och styr den pucken. Brynäs får inte ut pucken ur egen zon, tillbaka Niklas Lundgren som slår tillbaka pucken där den kommer ifrån. Långklubba men ändå fram, och då är Tommy Karonen